Tjena och välkomna till den här filmen i jakten på ett PB. Och idag är det PB på sutar som gäller. Och beroende på hur bildmaterialet har varit så har jag faktiskt möjligtvis gjort 2 filmer tidigare om detta. Där jag har misslyckats att fånga sutar. Men det kan ju vara så att bildmaterialet är användbart ändå, att det händer lite intressanta grejer. Men jag vet inte förrän jag har redigerat det. Så det kan vara den 3:e filmen i jakten på ett sutar-PB. Och mäskat 2 småbollar där ute på täckpartet. Och lite maggots och bara några majskorn. Och sen till höger om nekrosorna där har jag mäskat en liten näve med pellets och några majskorn där också. Och sen är tanken då att där kommer jag fiska med täckpartet. Där kommer jag fiska med wagglet. Men jag kommer bara fiska där. Jag kommer att alternera mellan platserna, men troligtvis kommer jag bara kasta där när jag ser att det är fisk inne, när det kommer bubblor eller något sånt, någon aktivitet där. Det har börjat röra sig lite grann här ikväll så att jag har sett bubblor. Där är bubblor lite utanför nekrosorna där och får hoppas de kommer in på mäsket och att jag kan ta några fina fiskar på film här. De andra 2 gångerna jag har varit här och testat så har jag ju inte fått någonting. Det kom inte in någon fisk direkt från precis när det blev mörkt den första gången. Då krokade jag en först som jag hade på länge som sen gick fast i nekrosorna och släppte. Och jag tror att den var felkrokad. Sen andra gången så var det fisk inne ibland, men de verkar precis som de inte stannar på platsen utan de simmar vidare. Men då felkrokade jag en som jag fick upp som satt i skärten eller något sånt. Men finns de filmerna tillgängliga så ligger det länkar i beskrivningen nedanför. Annars så var helt enkelt ett bildmaterialet någonting att ha. Den första gången filmade jag under vattnet också. Hade jag en kamera nere på botten på mäskplatsen så att jag vet ju att det är, på den filmen är det i alla fall sutar in och kör runt på mäskplatsen. Då kan man ju kanske titta på det. Klockan är nu 27 så jag börjar väl fiska ungefär 6:30 skulle jag tro. Och vi ser, och mäska kanske då vid 6-tiden. Vi får se hur lång tid det tar innan det kommer in fiskar. Om det kommer in fisk för det första. Än så länge har det inte synts något alls inne på mäskplatsen och jag börjar frukta att det ska bli ännu en flopptur. Och medan ni ändå sitter här och glor på ett flöte som ändå inte verkar röra sig så kan ni ju lika gärna trycka på prenumerera-knappen om ni inte redan har gjort det. Så är det i alla fall någon mening med besöket här. Men så plötsligt rör sig flötet och det bubblar på platsen. Det verkar vara fisk inne. Som ni ser så kommer det lite bubblor efter att jag gjorde mothugg. Jag tror att det beror på att jag störde fisken som var där vid mothugget och att den då ryckte till och lösgjorde lite bubblor från bottnen. Men det är bara ner igen och fortsätta. En sarv. Förhoppningarna stiger när flötet ger utslag, men det är inte alltid man får det man önskar.
Här ser man lite aktivitet utanför mäskplatsen. Vanligtvis är detta ett tecken på att större fisk har rotat på bottnen där. Men det kan även vara en gädda som rivstartat i sin jakt efter betesfisk och som då slagit loss bubblor från bottnen. Oftast har jag 2 platser som jag mäskat på olika sätt. Och eftersom det verkar vara dött på Take-Apart-platsen så tänker jag testa Waggler-platsen till höger om nekrosorna. När flötet håller på detta sätt så brukar det vara småfisk som puffar på tyngden längst ner på flötet. Då står ofta flötet och hoppar på detta vis. Det kan vara otroligt irriterande ibland. När det sedan bubblar lite innanför flötet så kan jag inte hålla mig utan jag drar in flötet nära bubblorna. Trots att jag vet att det i princip aldrig händer något. Det är otroligt spännande när det bubblar så här inne på mäskplatsen. Och man sitter bara och väntar på att flötet ska gå under. Samtidigt loosfeedar jag lite grann för att förhoppningsvis sätta igång aptiten på sutarna. För jag är ganska säker på att det är sutare som är inne. Sen när flötet beter sig så här samtidigt som det faktiskt kommer lite bubblor så vill man ju gärna tro att det är sutare inne. Jag ska försöka filma mer både under ytan och själva flötet samtidigt så att vi kan lära oss mer om vad det är som händer på bottnen. Men det är otroligt jobbigt att göra båda sakerna på egen hand och dessutom försvinner vissa tillfällen, som idag till exempel, på grund av dåligt siktdjup. Men jag ska göra nya försök i sommar. Men Waggler-platsen gav inte heller något och jag är snart tillbaks på Take-Apartet. Men fisken släpper och jag svär lite grann. Jag vet inte hur ni är, men när jag tappar större fisk så brukar jag sitta och reta mig på det fram till nästa gång jag antingen får en stor fisk eller tappar en ny stor fisk. Då retar jag mig på den istället. Men den här gången kommer ett par som fiskade på platsen bredvid mig fram och undrar vad som hände. Tappa en. Den var alldeles för stor. Jag vet inte om det var en karp eller något. Antingen var det en karp eller så var det en felkrokad sutare kan det ha varit. För så mycket drar de inte iväg annars. Men ut med lite ny mat på platsen och sedan är det bara att hoppas vidare. Och medan jag låter det mäsket verka lite så testar jag platsen till höger igen.
Ni ser här att jag åtskilliga gånger flyttar in tacklet där bubblorna är, men det ger ingenting. Kanske är det så att fisken redan simmat ifrån stället när bubblorna når ytan. Denna gång bryr jag mig inte om att flytta in flötet utan låter det bara ligga. Och kanske har jag gjort rätt val, för nästa gång kommer ju bubblorna alldeles in till flötet. Som jag tolkar bubblorna så är där alltså en större fisk inne och kör ett varv på mäskplatsen. Men det händer inget och regnet tilltar. Jag blir tvungen att plocka ner min flöteskamera för att den inte ska bli skadad. Jag bestämmer mig för att testa wagglerspöet på take-apart-platsen. Men först jämför jag djupet med min take-apart-dopp och justerar det innan jag kastar ut. Jag brukar fästa kroken i första spöringen från rullen räknat och sedan kollar jag vid vilken spöring toppen av flötet når till. Då kan jag hela tiden gå tillbaks till ursprungsdjupet om jag justerar flötet flera gånger och tappar bort hur mycket jag har ändrat. 1, 2, 3, 4, 5. Det är inte helt lätt att drilla fisk som man vill med överhängande grenar, parasoll, vass och nekrosor runt omkring. Men med lite tur så går det. Oj. Har ni lust att filma lite? Så vi ser hur det blir här. Ett jävla jobb att filma och fiska själv. Det var lättare om man hade med sig någon som tyckte det var skitkul att filma bara. Vi får se om det går. Jag tror inte den når upp till det. $3160. Snyggt. Detta är också kan jag säga redan en sån grej för att den här ska få detta som 3160 gram. En riktigt fin sutare. Men tyvärr saknas det cirka ett halvkilo innan jag slår mitt PB.
Så efter den här första fisken på 3 försök så är jag ganska belåten. Men än är inte kvällen slut och det är med nya förhoppningar som jag nu slänger ut igen. Men det händer inget och grodorna är betydligt mer aktiva än vad sutarna är, verkar det som. Men efterhand som tiden går så blir det allt svårare att se flötet och vips så har ännu en kväll tagit slut. Ja, det var en märklig kväll här. Det var lite åska i luften, hade kommit någon åskskur innan idag. Sen klarnade upp och blev rätt så kvalmigt. Och sen fisken kom igång bra där och sånt. Men efter 2 timmars fiske fick jag en sutare i alla fall på 31,60. Så det var jag nöjd med. Men sen kom det in något regn igen och sen efter det så var det i princip dött på platsen. Och sen nu precis för en stund sedan när jag packade ihop så dök flötet och då tappade jag en också. Men konstigt de bara la av så sen ikväll. Det var jättemycket aktivitet då när jag fick den jag fick. Bubblar mycket på platserna, mycket fisk upp och rulla. Så. Ja, vi får köra ett nytt försök en annan dag. Hej! Och medan jag försöker göra klart nästa video så kan ni ju kolla på en tidigare sutarmeterfilm som jag har gjort. Tack för att ni har tittat. Vi ses. Hej!